tänne studion. Suomen musiikit haluaisivat itselleen terveyttä. Det ser ut som det är Dennis Spangenberg som bryter ut och inte har riktigt kontroll på sin häst, va, som kör in i tornet, tycker jag. Mm, det är det. Han är chanslös och han hinner inte undan där. Det ser vi tydligt här. Rosa kusk. Inte Adelsson alltså, utan Rosa innanför där. Jordblandare. Galopperar och hästen uppför sig inte riktigt som den ska. Och, ja, han är chanslös på Nivali. Strike. Ja, men verkligen, och då är det part 2 som är på det här humöret. Det blir ju lätt så, Tony Wallin sittandes upp i alla fall. Den typen av bilder brukar känna sig i alla fall lite mer betryggad. Ja, helt klart. Vi hoppas också att hästen blir infångad och så att inte den kan skada sig också. Och är väldigt rädd och springer runt här. Jag vet inte vad jag är här egentligen. Det ser ut som att han tittar inåt där och inte riktigt. Ja, han var... Jag vet inte vad han tittar på. Som att det skulle vara... Han ropar något till startpersonalen eller... Jag vet inte. Han tittar åt alla möjliga håll. Men inte... Men är känslan att det är hästen som bryter ut? Eller är han... Tror han att han kan ta ut hästen det hållet och inte se Wallin? Där tittar han ut, där tittar han inåt och ja, det är hästen uppför sig inte särskilt exemplariskt heller. Jag vet inte om han ens hinner förstå vad som händer på en gång. Det är ju en tysk häst som inte är så van vid våldstart och som sagt, den ställer inte en fot rätt och det blir galopp direkt och den är inte alls van vid våldstart, så det är en rätt situation för Dennis. Bara att någon kliver ut på banan nu och ska ställa sig framför hästen. Det har ju hänt vid tillfällen på fotbollen. Det är inte alls det. Nej, utan de brukar behöva springa sig lite trötta i första läget innan man gör några ingripanden. Så får vi hoppas att hästen håller sig på just banan. För det är ju den andra farhågan man får. Ja, tråkigt. Den sista avdelningen alltså. Olyckan mellan 4 part 2 och 3 Emma di Quattro. Vi hoppas få det här och vi kan eventuellt då